Gustav Engström heter jag, Tågföretagen, näringspolitisk chef där. Och fått äran att leda det här samtalet. Vi drar väl igång direkt. Ja. Var befinner vi oss någonstans? Ja, men var befinner vi oss? Vi befinner oss i Almedalen. Jag har precis avslutat ett möte med Lunds kommunstyrelseordförande. Så att det finns frågor och ämnen att prata om hela tiden. Har du haft bra dagar? Jag tycker att jag har haft det. Jag har haft väldigt bra möten, kunnat lyssna på en del debatter som jag också har kunnat lära en hel del av. Deltagande i något av Tågföretagens seminarier? Ja, men det är klart att jag har gjort det. Jag har följt det noggrant. Mm. Det är bra. Mm. Just det. Jag tänkte börja med en liten kuslig fråga. Jag tittar på dina skor. Ja. Ja. Jag tror inte du skulle ha något problem att fylla ut Lena Erikssons skor rent fysiskt. Nej. Din företrädare. Men hur ser du på att fylla hennes skor rent mera bildigt, så att säga, i ditt yrke? Lena Eriksson, då min företrädare som var generaldirektör för Trafikverket fram till årsskiftet, gjorde ett fantastiskt jobb och i mångt och mycket en förebild för mig. Hon hade ett ledarskap som jag har lärt mig väldigt mycket av under den tid som jag fick sitta med i hennes ledningsgrupp. Eller Trafikverkets ledningsgrupp. Jag har ingen ambition egentligen att fylla ut hennes skor. Jag vill leda Trafikverket på mitt sätt. Och det är min tro och förhoppning om att jag kommer göra det på ett bra sätt. Och ett tillräckligt bra sätt. Så får vi se om min efterträdare får samma fråga. Och då är ju skorna lite större. Mm. Men så långt fram ska vi inte blicka. Det är ju minst 6 år dit. Eller ja, men det brukar vara så. Ja, exakt. Men du har lagt ungefär 100 dagar bakom dig. Ja, men det stämmer. Och hur har de varit? Ja, men de har varit fantastiskt inspirerande. Jag ska säga till att börja med så kunde jag känna ett väldigt starkt stöd. Både från bransch och men också framförallt internt i Trafikverket. När jag fick möjligheten att ta över ledarskapet för myndigheten. Och det har jag haft med mig här under mina första 3 månader eller 100 dagar. Och under tiden så har jag haft möjlighet att lära mig väldigt mycket om områden som jag inte kan lika bra. Eftersom jag har 5 år i Trafikverket och då som chef för verksamhetsområdet trafik så tycker jag att jag känner mig ganska trygg i de frågorna. Men det finns ju många fler. Precis. Och det har jag använt den här tiden till. Och jag har också haft möjligheten att vara runt i både i branschen men också i verksamheten och framförallt lyssna och lära. Mm. Ja, vi känner ju dig väldigt väl ifrån din roll som tidigare chef på trafik och planering. Och vi vill visa lite grad av förståelse för att du har ägnat dig även åt andra delar av Trafikverket under de första 100 dagarna. För det måste ju vara ett nya områden för dig. Ja, det är klart. Men nu vill vi lite fånga in dig igen till vår sida. Ja. Mm. Så vi fortsätter att fokusera på järnvägsfrågan. Jag kan säga så här, att för mig så är frågan kring att vara en kundfokuserad myndighet jätteviktig. Och den operativa verksamheten, eller leveransen i vår verksamhet, är väldigt fokuserad till kund och värdet för kunden. Och det brinner jag för. Så att ni kommer inte tappa mig så långt bort. Nej, det är jättebra. Och det är ju, om man tänker den aktiva, pågående, operativa leveransen är ju i huvudsak till järnvägssektorn egentligen, om man tänker. Vägbyggen är ju liksom, då lägger vi infrastrukturen färdig. Men på infrastruktursidan järnväg så är det, ja, det är dels järnväg, infrastruktur, men sen har du ju den operativa ledningen av hela, det är som en maskin som vi driftar tillsammans egentligen. Ja, men visst är det så. Sen får vi inte glömma att vi lägger jättemycket tid på järnvägen skulle jag säga, och även i våra nationella plan så lägger vi en stor del av de investeringarna på järnvägssidan. Det är fortfarande 80% av vår omfattning eller av de som reser i systemet som gör det på väg, så att vi får absolut inte glömma den delen. Mm. Vi går vidare. Ja, din tidigare erfarenhet kan vi borra lite i också. Du har ju jobbat på SAS i många år också. Och det är ju jätteintressant för vår sektor. Ser du några särskilda synergier med det tidigare jobbet på SAS? Har du med dig erfarenheter? Ja, men jag har sett många synergier. Jag har också tagit med mig många av de erfarenheterna. Jag brukar beskriva som att framförallt så har jag tagit med mig erfarenheter från att leda under förändring. Och flygbranschen har varit under de senaste 20 åren och framförallt idag utsatt för en väldigt stark förändring.
Och det är en ren överlevnads, ett överlevnadskrav. Jag tycker att det är en bra erfarenhet att ha med i mitt arbete på Trafikverket och framförallt när jag nu leder myndigheten. Och särskilda saker i den branschen som vi kan ta med oss? Ja, men vi har, om vi tittar på säkerhetsfrågorna som visserligen nu också är kompletterade av informationssäkerhet, men jobbar man inom flyget så har man säkerhet, det sitter i ens DNA, och det har jag också med mig som en erfarenhet till vårt transportslag. Men jag skulle också vilja säga att Det finns ju naturligtvis andra erfarenheter som jag tycker att vi kan lära oss utav, och det är ju flyget är, även om det är ett transportsätt som har som är utvecklat efter tåget, så har man ändå kommit mycket längre på en internationalisering. Man har ett gemensamt språk, man har gemensamma termer och så vidare, och det behöver vi följa och utveckla tillsammans. Vi tror att vi i Sverige har alla anledningar att driva på det här ganska hårt, för trögheten i Europas system på språkfrågan är väldigt, väldigt svår faktiskt i vår sektor. Men vi kämpar, och det jag tror jag ni gör också på er front. Ofta samordnar vi våra styrkor när vi försöker påverka utvecklingen inom Europa. Jaha, nu tänkte jag gå vidare till en liten sektion som vi kallar fem snabba. Och då vill vi ha korta svar. Vi ska hinna riva av så många frågor som möjligt. Ja, det är klart. Ja. Vilken kombination av färdmedel har du använt för att ta dig till Visby den här veckan? Ja, men jag håller mig helt och hållet till färjetrafiken. Så att jag kommer hit med båt och jag kommer lämna ön med båt. Åkte du hemifrån med färjan? Nej, då var det faktiskt bil. Bil till färjestationen. Till färjestationen. Ja, det är ju en form av kombinerad resa. Det är en kombination, men jag kombinerar den ofta med pendeltåg. Och det är ju en fantastisk möjlighet för de som bor i Stockholm att ta sig till färjeläget via pendeltåget. Mm. Precis. Ja, men det var bra att du nämnde tåg där. Det tyckte jag var bra. Och apropå det här nu då. Vad tänker du på när jag säger ordet transporteffektivitet? Ja, det kanske inte var en kort fråga, vi får väl se. Ja, nej, men det kanske inte. Nej, men jag tänker transporteffektivitet. Jag skulle vilja omsätta det till att kunna lita på transporterna som jag väljer. Att jag vet att jag kommer fram som jag har planerat. Att jag kan, att jag vet vad jag kan förvänta mig. Och det klarar vi inte alltid. Vi är ju i ett system som också råkar ut för störningar, och då tror jag vi fortfarande kan vara effektiva genom att informera på ett väldigt bra sätt. Vi jobbar ju för att vi ska ha en robusthet i systemet, och det skulle jag vilja se som en effektivitet. Tänker du på det intermodala systemet, godssidan? Jag tänker både på det intermodala systemet, men jag tänker också på resenärssystemet. Men det går säkert att utveckla på flera sätt, men jag tycker framför allt att jag ska kunna lita på ett system som jag väljer. Ja. När du tar tåget, vart åker du helst då? Ja, men jag åker tåg ofta. Jag reser med tåg i mitt jobb. Men jag berättar gärna om en fantastisk upplevelse, och så skulle jag vilja att det är. När jag för en liten tid sedan tog tåget mellan Göteborg och Stockholm, och en avgång som då inte så var en direkt förbindelse utan några stopp. Då tror inte jag att det finns några andra transportslag som kan slå det. Göteborg-Stockholm på 2 timmar och 56 minuter. Vi var faktiskt 3 minuter före tidtabell. Uppkopplad, avkopplad, möjlighet att jobba hela resan. Det är en väldigt bra produkt, och det väljer jag gärna. Tack för det. Och sen klurigare variant kanske, nationella lösningar eller EU-lösningar på våra regelverksutbildningar? Ja, nej, men jag tror att vi måste hitta en kombination. Vi ska ha nationella lösningar, det behöver vi ha fortfarande för att vi ska kunna nå ut. Vi har fortfarande en del mer att önska, men vi måste ju snegla på EU. Om vi nu ska följa flyget och bli mer, hitta en bättre internationell standard, och framförallt för att kunna ta klivet ut i Europa även med effektiva tågförbindelser, så behöver vi hitta en kombination. Vi kan inte välja bort något. Nej.
Och sen funderade vi på om vi skulle göra en lång lista på förkortningar. För det är ju poppis i vår värld. Det finns väldigt många, men vi gjorde bara en här nu. Kan vi försöka med lite trebokstavskoder för flygdestinationer. Kanske jag fortfarande kommer ihåg. Ja, precis. Hur förkortar man Visby till exempel? Det är en flygplats. VBY. Ja, det är bra. Ja. Och vårt förkortningssystem i våran bransch är ju dessvärre inte lika systematiskt. Det är ju antingen... Nej, det är det inte. 2, 3, 4 eller 5 eller vad det är. Yes. Men den förkortningsfråga som jag hade tänkt fråga är ATC eller ERTMS? Ja, men ERTMS kommer ju ersätta ATC. Och det behöver vi ha en lösning på. Och det har vi ju en plan. Och jag tror att jag vet vad du vill komma i nästa fråga då. Då kan jag föregripa den. Vi har ju en utmaning just med ERTMS som... Vi har en plan för att implementera eller införa, för det behöver vi. För att ATC har inte en livslängd som varar hur länge som helst. Och nu har vi en nationell plan som inte ger oss hela det stöd som vi hade rekommenderat. Vilket innebär att det här är ett område som vi kommer titta på. Vi kommer göra ett omtag. Mm. I arbetet kring ERTMS. Vi ska dock inte glömma att vi har 15 miljarder i den nationella planen för att investera i utvecklingen av ERTMS. Mm. Ja, det är kvar 15 nu kan man väl säga. Då. Mm. Ja, men det var ju en korta fråga. Det var uppenbarligen lätt att formulera korta frågor, men ett par av dem kan ju generera väldigt långa svar. Och jag hade precis tänkt borra lite i det här med ERTMS. Så då, men vi kan ändå fördjupa oss lite då. Då har vi klarat av de där 5 snabba. Det har alltså sparats in 16 miljarder från regeringens sida, och det är ju många av oss som ännu inte riktigt förstår hur man tänkte, och jag tror att vad gör Trafikverket i det här läget? Nej, men vi är flera på Trafikverket som inte heller förstår hur man tänkte naturligtvis, och vi har gått upp med en rekommendation som innebär en implementeringsplan som också ligger ganska långt fram i tiden, men som då skulle ta hänsyn till att vi hinner byta ut ATC innan livstiden av ATC lider mot sitt slut. Vi har fått uppdraget att göra ett omtag, och det är där vi befinner oss nu. Den nationella planen presenterades här i mitten av juni, så att det pågår ett arbete, och efter sommaren så kommer vi jobba ännu mer intensivt med att göra det här omtaget. Och det är klart att vi ska se det här som en utmaning som också kan leda till någonting positivt. Sen är det ju inte... Never waste a good crisis. Precis. Nej, men det tycker jag är en väldigt riktigt inspel, och det ska vi naturligtvis använda. Sen tror jag att vi kommer få ta den här frågan igen när vi kommer till en uppdaterad nationell plan om 4 år igen. För den som inte är så invigd i frågan, vad är utmaningen med att behålla ATC? Ja, utmaningen, nu är inte jag tekniker på det området heller, men ATC är ju ett signalsystem som vi har idag som ska fungera, men vi naturligtvis skulle vi kunna fortsätta med det, men då leder det till investeringar i ett föråldrat och gammalt system som i sin tur leder till kanske ganska många förgäves kostnader, och det vill vi också undvika, och det här är ju frågor som vi behöver fortsätta och informera och kanske utbilda våra uppdragsgivare. För oss är det viktigt att markera att vi står självklart bakom en sansad utrullning av ERTMS. Vi har haft under perioder ganska mycket att invända emot, och det finns alla anledningar att fortsätta med hänsyn till att det är så mycket oklarheter. Men vi har ju då drivit från tågföretagen, så även hela branschen inklusive kollektivtrafiken, rätt hårt att staten borde ta ett ansvar för medfinansiering av ombordutrustning. Vad är din syn på den frågan? Ja, men vi är inte emot den synpunkten från Trafikverkets sida, och jag vet att vi har också i samtal med tågföretagen och enskilda operatörer också funderat på hur kan vi tydligare beskriva det behovet. Vi vet att det sker i andra länder, så varför skulle inte det ske i Sverige? Så att, jag tror inte det sista ordet är sagt i den frågan. Nej, det hoppas vi verkligen. Det är väldigt väl beskrivet i nationell plan, just det du beskriver, nämligen att det behövs, och att det behövs för att vi ska kunna ha ett fungerande järnvägssystem och kunna modernisera järnväg. Precis. Men då måste ju operatörerna hänga med. Ja. Jättebra. Det är en svår fråga som vi har avhandlat ganska snabbt. Tänkte gå vidare. Underhållet av järnvägen.
är ju en jättegrej. Vi har ju extremt stort behov. Vad behöver ni nu göra för att järnvägen ska bli bättre i detta här hänseende? Vi ska fortsätta jobba på det sätt som vi gör idag. Vi lägger ungefär, vi har ungefär, nu rundar jag av uppåt, men vi lägger ungefär 20 miljarder per år på vårt underhåll. Inte investeringsaktiviteter, för då är det mycket mer, men vår underhållsbudget är ungefär 20 miljarder. Jag brukar säga att vi gör många förbättringar, men det är ett stort system och det är också ett system som används i mycket högre grad. Vi har ju en tillväxt och en efterfrågan, vilket är väldigt positivt. Men det betyder också att i den takt som vi reparerar eller förbättrar banan eller systemet, så blir det också påfrestat. Mm. Så att det här, men vi ska fortsätta. Sen har jag önskemål om att vi blir ännu bättre på att planera vårt underhåll, att vi blir ännu bättre på att hålla våra planer, för att vi ska rymma mycket i systemet. Både en tillväxt i form av fler som vill resa och transportera gods, samtidigt som vi har ordentligt med medel eller anslag för att kunna fortsätta underhållet. Och det här ska rymmas på ett bra sätt, och det ska också fungera enligt min idé om att det ska vara robust. Och där är vi inte ännu. Mm. Det behöver vi fortsätta jobba med. Mm. Kommer in kundaspekten i det här, underhållsfrågan, bakvägen lite grann? Alltså det är mycket, det går en del kapacitet åt till, ja, att vi ska göra det. Och där har vi, jag tänkte vi kanske kommer tillbaka till det, men alltså, vi har ett jättestort ansvar. Det är en viktig fråga att vi gör det här på ett ansvarsfullt sätt. Vi tar ju faktiskt utrymme i anläggningen som använder vi det till underhållsåtgärder, så kan vi inte trafikera. Men om vi inte får ut våra underhållsåtgärder som vi har planerat, då har vi ju egentligen tappat den kapacitet som vi kunde trafikera. Så att det är en oerhört viktig fråga som jag kanske ser nationell plan till trots. Men den är en långsiktig satsning, men det här är frågor som vi behöver lösa nu till både innevarande och kommande tågplan. Jag anar att du gärna berör frågan om utmaningarna med kapacitetstilldelningen i detta skede på grund av underhållsutmaningarna som har varit. Förstår jag det rätt? Ja, men jag tycker att vi har, alltså vi behöver prata kapacitetsstrategi. Vi har ju den kapacitet vi har. Vi tar emot ungefär 11 000 ansökningar om tåglägen varje år. Tittar vi 4-5 år tillbaka i tiden, så har trafiken ökat med 20%. Samtidigt så har vi, som min företrädare brukar säga, vi är ett politiskt prioriterat område. Vi har förstått att vi behöver lägga pengar på att underhålla järnväg och förbättra anläggningen. Allt det här ska rymmas. Det är en komplexitet som är ganska hög. Men det är vi som ansvarar för det. Och när jag säger vi, så menar jag att det är branschen. Man ska inte be om fler tåglägen än vad man tänker använda. Vi ska inte lägga ut fler arbeten än vad vi kan genomföra. Så att där har vi en kombination och ett samarbete som vi måste få se till att det fungerar. Fortsatt samverkan tror vi verkligen på. Ja, men absolut. Ja. Tack för det. Det här har ju handlat mycket om att förbättra dagens system, men vi måste ju blicka framåt också. Mm. Så att vi anser ju då från vår sida att systemet är smockfullt. Vi måste ha mer järnväg, och det är snabbt. Mm. Hur ser du på bygget av nya stambanor och ny teknik, med betoning på det skulle jag vilja säga? Det finns ju nya teknikvarianter som ska kunna använda. Ja, men absolut. Eller ny järnväg generellt. Ja, men till att börja med så ska jag säga, vi är för att bygga ny järnväg, just utav den anledningen som du beskriver, att vi behöver mer kapacitet. Vi har tider på dygnet och vi har platser i systemet som är fulltecknade. Så att där råder ingen tvekan. Sen är ju det här ett beslut som vi är glada för att det finns med i den nationella planen. Det är ju då inte den nationella plan som omfattar nästan 900 miljarder, så lägger vi 100 miljarder på nya stambanor, så att vi gör mycket annat också. Men det här är ju vår möjlighet, och att titta på
ny teknik och använda oss av nya konstruktioner som vi kanske inte riktigt känner till idag. Det ska vi stimulera till. Vi ska vara nyfikna på det, och det vet jag att vi är i den delen av organisationen. Låter hoppingivande. Mm. Vi hade ett seminarium igår om att utveckla kalkylmodellerna så att vi får mer rättvisande kalkyler. Hur ser du på det arbetet som bedrivs ändå, inte om Trafikverket, för utveckling av det? Ja, men jag följer ju den såklart, och vår direktör för planering, Stefan Engdahl, var ju med på mötet igår, och vi vill gärna vara med och ta del utav de här diskussionerna. Vi har ju också inom järnvägsbranschens samverkansforum startat en dialog där det har varit efterfrågat att vi öppnar upp för en dialog kring hur vi gör de här beräkningarna, och den ska vi fortsätta. Mycket bra, tack för det. Ett par korta frågor kvar. Får man ju se om de är korta eller långa i svaret. Öresundslänkar har ju också dykt upp nu på senare tid. Och vi har förstått att ni har fått ett form av regeringsuppdrag helt nyligen. Kan du berätta någonting om det? Ja, men det kan jag göra. Och vi har fått ett regeringsuppdrag, men vi är lite osäkra på egentligen vad det innebär. Så att vår första uppgift blir faktiskt att ta reda på lite mer, och det blir ju att vi får ställa frågan till vår uppdragsgivare. Vi är ju med i de här sammanhangen. Vi har ju varit med i ett arbete där vi har tittat på HH-förbindelsen Helsingborg-Helsingör tillsammans med danskarna, och vi behöver naturligtvis vara säkra på att man vill vara med på en sån här förbindelse på båda sidor, och att man också är beredd. Vad är det man vill få ut av det? Jag har en viss oro över att man kanske inte ser möjligheten att transportera gods på den danska sidan, och då blir ju det en viktig fråga för oss att försöka reda ut. Finns det kulturella skillnader att överbrygga för att nå framåt? Danmark, Sverige till exempel. Nej, men alltså, vi har ju så mycket samarbete i Öresund, så de kulturella skillnaderna, det finns kulturella skillnader, men jag tycker nog att vi har hanterat dem. Vi har många exempel på det. Öresundsbron är ett exempel. Vi har tågtrafik som sträcker sig över landgränserna, så att den är jag inte så orolig över. Det var ju, danskarna bygger så att säga Fehmarn Bält, och vi kanske är de som får bygga Öresundsförbindelsen nästa. Det kanske är tänket som får... Ja, men så kan det vara. Men vi måste ju ändå hitta ett sätt att komma in under skinnet på dem. Så att vi får hitta en bra kanal ner på kontinenten. Ja, absolut. Men det där är ju stora möjligheter för oss. Och vi är ju också ganska beroende av det. Fehmarn Bält är en jättespännande utveckling som vi ska följa. Mm. Ska vi avrunda med en sån här mer generell fråga. Vad har järnvägen för roll i framtidens transportsystem? Ja, men kanske lite grann för att man är påhejad efter några dagar i Almedalen. Jag tycker att järnvägen har haft väldigt mycket utrymme här. Jag tycker att järnvägen har en jätteviktig roll. Vi har pratat om hur vi ska nå våra miljömål och hur viktigt det är att vi möter den efterfrågan som finns för ett hållbart resande. Och vi vill vara med i den utvecklingen. Det är ju ett fantastiskt jobb som jag har, att få vara med och bygga infrastruktur för det syftet och det ändamålet. Så att jag, trots min långa bakgrund inom flyget då, så ska ni vara helt lugna över att jag är jätteintresserad av att följa och bidra till att järnvägen utvecklas. Det tackar vi för, och vi ser fram emot att från branschen hjälpa dig att nå i mål med den målbilden. Det ser jag också fram emot. Spännande år framåt. Tack så mycket, Roberto. Tack så mycket.